hej och välkomna till Hemma hos Olsson. Eller Hemma och Hemma. Jag är inte hemma riktigt den som ni ser. Jag har lånat dekoren till programmet som kommer efter mig lite senare. Jag vill säga att det är ganska hemskt att behöva släppa in hela svenska folket innanför skjortan på mig och min familj. Men jag har ändå valt att göra det. Jag vill alltså varna vissa människor för en del scener som kommer fram i den här serien. Jag tänker på sjukhusscener, jag tänker på arbetslöshet, skilsmässa, kontaktannonser och varför inte andra lika uppskakande saker som ni kommer att få se. Till er som är känsliga vill jag säga, gå ut och gå en liten sväng och kom tillbaka till reprisen när ni kanske har lugnat ner er några kilo. Eller läs tidningen imorgon så får ni samma saker. Ja, det är några år sedan nu som jag åkte runt som världsberömd artist. Jag har faktiskt slutat med det. Jag orkar inte vara världsberömd längre. Som ni vet så bärs man omkring i ett rosa badkar och bubbelpooler och dricker champagne hela dagarna. Jag orkar inte med det. Alla människor har en gräns och jag tror jag nådde min. Nu är jag en vanlig, enkel människa som slipper ta hand om en damorkester och en ane som alltid är gravid. Man orkar inte hur mycket som helst. Familjen är kvar. Inte Gunn, hon är väck. Jag vet inte vad, hon är helt väck. Men flickorna, döttrarna, nöfsingarna, Angelica och Theresian, de har blivit stora och tjocka och fina. Och Theresian är väl 17, ja. Och Angelica är väl 17, ja, hon är äldre. Eller yngre. Ja, det är inte så himla noga, det beror från vilket håll man ser henne, men... huvudsaken är man vet var man står. Det var väl det jag skulle säga. Jag tycker jag har fått med det mesta innan vi går igång nu. Jag återkommer efter programmet och tycker om vad jag berättar då. Så att vi rullar helt enkelt programmet nu. Varsågoda, här är Hemma hos Olsson. Hopp, hopp den. Väck, väck. Visst, kom igen bara. Aja. Hopp, hopp, kom den. Men vad bra! Jättekäckligt! Jag heter Karl-Oskar Nilsson. Det var ju himla kul! Doktor Olsson! Jajamensan! Väck! Ja, det är helt rätt, vet du! Jättekäckligt! Doktor Olsson! Visst! Väck! Kom där! Kom igen bara. Jättekäck. Himla kul. Väck. Jajamensan. Men vad bra. Kom den. Jättekäck. Jaha. Det var ju himla kul. Hemma hos Olsson. Lätt att vara geni. Missförstådd. Nu är det slut. Arne. Damorkestern. Gud. Allt är borta. Gud. Visste inte många att det skulle gå så här. En förlust för nationen. Gunn får nog anledning att oroa sig en hel del efter det här. Jag tänker vidare på detta. Så är det nog en alltför stor förlust för mänskligheten om jag sätter mig frånfällig i verket. Nej, jag går hem till barnen.
Ifrån mig, Gudrun. Jag kommer, Gudrun. Pappa, man kan inte sova i badkaret. Du bara drunknar och får vatten i underläppen. Gapa inte och skrik på mig så, Theresian. Jag är så himla deprimerad. Jag heter inte Theresian, jag heter Angelica. Det är jämnvecka nu, så det är jag som måste vara med dig. Är du inte så himla noga vad man heter, bara man vet om man är. God jävlar. Vad sa du? Jo, jag sa att du måste gå till Arbetsförmedlingen idag. Nu var jag där förra veckan. Och då kom vi överens om att det inte fanns något jobb som passar oss där. Det var vi alla överens om, vi som arbetar där. Pappa, du var inte alls där. Therese, när jag ringde och kollade. Alltså, jag förstår att mamma tröttnar på dig. Du är helt hopplös. Man kan inte ha dig. Så lilla nöfsan här, nu ska vi höra på en sak som pappa har att säga. Jag var där. Och förresten så har inte Gun lämnat mig. Mamma har inte lämnat mig. Vi kom överens, kanske mest jag, om att vi ska ha det på detta viset. Vi bor var och en på sin sida och så delar vi på er var 14 dag. Inget konstigt med det. Det är enkelt och lätt. Pappa? Ja, lilla gumman. Gå upp! Ska vi inte vara ledsna? Ska vi vara stolta och glada, så ska pappa gå och hämta oss ett fint jobb som pappa kommer hem med. Är det något speciellt arbete du vill att pappa ska ha, Angelica? Vi ordnar sig, pappa. Gå nu och nämn inte det där med läkare. Just läkare. Hej barn! Hej! Nu får ni ta och flytta er, för nu ska Kurt gå iväg med sin cykel här. Då måste man starta ettan före tvåan, så vi får igång trean. Då börjar man med den. Och så kör in där, ja. Åh. Jobb? Nej. Finns inga, eller? Nej. Ska vi kunna ändra på, tycker jag? Men kortsjur, tänker du detta? Det är jämnt och ständigt man och glatt med krasch och skoj och extra skatt. Humöret rent utav jag skulle miste. Om jag inte, som ni sett, kunde ta det hela lätt. Gudskelov vart man är optimist.
När banker går kaputt och bringar andra med på fall, och själv jag följer med, så säger jag i alla fall: bättre och bättre dag för dag, bättre och bättre dag för dag. Alla får vi våra slängar, lyckan hänger inte bara på pengar. Vid vart grundigt nederlag, hoppfullt säger jag: det blir bättre och bättre dag för dag.61, det är jag. Olsson heter jag, Kurt Olsson. Ska du jobba här? Jaha, då blir det rum nummer 54, fröken Larsson, följ blå markering. Ja, tackar. Kurt Olsson, var det här jag? Lag. Anna-Greta Larsson. Varsågod och sitt. Tack. Är ni helt eller delvis arbetslös? Nej, arbetslös är jag inte. Jag har väldigt mycket att stå i. Nej, det var väl mer att jag tänkte jag skulle komma hit för att ni skulle försöka förstå vad jag hade att syssla med. Vad har ni för utbildning? Först och främst så är jag ju en väldigt berömd artist. Eller kanske mer att jag var berömd. Och så... TV har jag jobbat väldigt mycket med, så det kan jag väldigt bra. Så jag tänkte, TV-chef kanske vore någonting som var bra för mig. Nej, herr Olsson. Några sådana jobb, det har vi inte här. Har ni någon annan utbildning eller erfarenhet som kan vara till er hjälp? Jag har ju alltid varit väldigt intresserad av sjukdomar. Någon gång har jag tänkt läkare. Ni är inte utbildad läkare väl? Nej, nej, inte om man tänker på sjukhusskolan och den vägen. Utan det var mer att jag har varit väldigt dålig en massa gånger. Ja, jag tror jag förstår. Finns det någonting som ni verkligen kan och har utbildning för? Det är väl det att jag har varit hemma mest och tagit hand om Gunn och... Gunns stöppa. Hemmaman har jag väl varit mest. Jaha, hemmaman, ja. Kanske hemvården då? Ja, varför inte? Hemvänsman? Nej, herr Olsson. Hemvården. Jaha. Hemvårdsman. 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 Ja. Angelica! Pappi, pappi hemma. Theresian! Jag heter fortfarande Angelica, pappa. Får man inte skämta lite grann, va? Man kan väl tåla ett skämt fast grisen är död, det sa ju alltid farfar. Kan du se något på mig? Nej, vadå? Har du klippt det eller? Ja, spjuver. Titta på mig, ser du något? Nej, vadå? Ser du inte att jag har blivit hemvårdsman? Förstår inte vad du pratar om.
Vad har du blivit, sa du? Så nu ska vi lugna ner oss. Ska vi ta det väldigt lugnt så ska pappa berätta vad pappa har gjort. Pappa gick till arbetsförmedlingen, träffade fröken Larsson, hade ett långt sammanträde med henne. Vi var väldigt överens och pratade både ditten och datten. Hon var förresten inne ett tag på att jag skulle bli läkare. Pappa! Nej, sa jag. Det går inte, jag kan inte vistas så länge bland sjuka människor. Jag är alldeles för lättsmittad. Men däremot kom vi på att jag nog i grunden är en ganska vårdande typ. Så nu är jag här, hemvårdsman. Ska se till att få igång de gamla. Ut med dem bara. Börjar imorgon. Vad är det du ska göra med de gamla, pappa? Angelica, nu ska du höra på pappa vad pappa säger. Alltså, de gamla människor, de är som nya. Det är bara det att de måste komma ut och promenera. De ska tvättas, klippas, lagas och lappas. Annars är de precis som gamla fast äldre. Laga cyklar. Det räcker, jag förstår. Vi checkar hemvänsmän. Försök nu, behåll det här jobbet. Hallå? Vi ska stå det gamle bil. Hallå? Jag har tittat lite på kontaktannonsen här nu. Så? Nej, men vad trevligt. Ska du slå ihop dig? Nej, inte jag. Men jag har ju förstått att mamma inte vill ha dig tillbaka. Så det bästa vore ju om du kunde hitta någon som kunde ta hand om dig. Alltså, Therese och jag har pratat om det här. Och, jag menar, vi kan ju inte bo här för all framtid. Och man kan ju inte släppa det helt. Så, och jag har tittat på annonserna här nu. Och det verkar finnas jättemånga fina gamla tanter som kunde vara intresserade. Jaha, den här diskussionen har aldrig varit. Den var borta innan den började. Väck, puts, väck. Pratar vi inte sånt dumhet längre? Man kan inte alltid sticka huvudet i en myrstack, pappa. Strutsen? Strutsen heter det, Angelica. Ja, struts då. Rätt ska vara rätt så grisen åt upp rönnbären. Nej, nu får det vara slut med giftas hit och giftas dit och giftas bort och giftas hem. Nu får pappa börja tänka på sitt hemvänds. Ska nog börja planera mitt nya hemvänsarbete. Ska jag ha på mig, Angelica? En kostym, blir det bra? Men pappa, du kan ju inte ha kostym i det arbetet. Så, varför inte? Ja, vi får väl se. Var sak har sin plats, sa strutsen. Ja, men försök nu i alla fall. Behåll det här jobbet i minst ett par... Pappa, här är en bra annons. Hör här! Ljus, arbetsam, trofast och lättriden. Det låter väl som någonting för dig, pappa? Förlåt mig, Angelica, men för mig låter det mer som en häst. Ja, jag ser det här nu. Det är en häst. Cykel på före båt! Titta på den! Ja, jorda! Jag kommer. Då öppnar vi. Öppna. Det är hemvården som är här.
Och Kurt Olsson, hembordsman, tackar. Nej! Vad är det nu då? Min fot. Jaha, ont i foten. Det blir så när man blir gammal. Man ska vara glad så länge man får leva så grisen kysste ren. Va? Så länge man får leva ja, så ja, grisen. Ja. Hur var namnet? Jag uppfattar aldrig namnet. Namnet! Elinora von Dinkeltoffs. Nej, gapa inte så. Dinkeltoffs är lite långt. Jag kör med bara Dinkan. Det vet jag inte om jag... Oh, men det var jag ser ut. Här har inte varit dammat på flera år. Va? Dammat på flera år! Jag ska inte damma. Jaså? Det ska inte dammas. Men det ska svas med i hemvården. Jo, nu tar vi fram vispetraserna och skruvspännerna och så tar fruken Dinkan, går in och tar och skruvar toaletten. Jag går runt och tittar mig på. Vackert skåp! Det här skåpet rör ni inte. Jaså, det gör vi inte. Det ska vi väl bli två om. Bingo! Vad är detta? Så fruken Dinkan sysslar med rörelser som vi inte känner till i hemvården. Niklas, 37. 37. Bingo! Grattis, Mike. Tackar. Nu ska du spela på hjulet här. Se hur många hundralappar du vinner på skolan. Varsågod. Vad är det? Snurrar vi. Väldigt fort på hjulet. Vi håller tummarna nu. Nu gäller det. Nu gäller det. 14 hundralappar. Grattis. Vad håller ni på med? Ni ska inte vara här. Spela bort sura pengar! Ni ska gå hem och klappa katter! Knyppla! Knyta ryamatter! Men inte här! Vad tror ni att ni gör? Vår bästa tid ännu. Glöm bort en snö som kanske föll i fjol. Och så igen. Vad är detta? Vet om morgondag har sol. Håll fast en kort sekund. Du är underbart och lev och älskar du som märker du. Det blir en härlig stund. Därför vår bästa tid är nu, är nu, är nu. Eller hur är det, Lin? Nu ej någon bortglömd dag igår. Dag igår. Nu vid morgondag kan ingen spå. Håll fast en kort sekund. Var det i skåpet? Vilket skåp? Skåpet bakom er. Där finns ingenting som intresserar herr Olsson. Så? Det är bara släktklenoder. Ska vi nog snart reda på.
om herr Olsson har tittat färdigt nu så är det bäst att ge sig iväg härifrån. Jag har aldrig bett om någon hemvård. Så herr Olsson, den här vägen. Adjö då, herr Olsson! Men pensionärer är inte farliga, pappa. Jag ska säga att kor är som lamm jämfört med pensionärer. Nu gör vi så här, Angelica. Ring fröken Larsson. Bestäm ett nytt sammanträde med henne. Säg att jag tar precis vad som helst, men bara inte hemvården och inga pensionärer. Absolut inga pensionärer. Men jag tyckte du sa att de var precis som vanliga människor. Har jag aldrig sagt. Om de vore som vanliga människor, då behövde de inte springa omkring och vara gamla och kalla sig pensionärer. Pappa, förresten! Vad är det? Jag har svarat på en kontaktannons åt det här. Vad har du gjort, sa du? Jag har svarat på en kontaktannons åt det här. Åt mig? Ja, i ditt namn. I mitt namn? Ja, men pappa, det är ju för ditt eget bästa. Men hör här nu så bra hon låter. Kraftfull dam i sina bästa år. Mat, spännande utflykter och musik. Svar till, man vet vad man har, men inte vad man får. Och hon är jättetrevlig på telefonen, pappa. Telefon? Har du pratat med henne? Ja, men det är klart att jag har pratat med henne. Annars så händer det ju ingenting. Och vi bestämde att hon ska komma hit imorgon och du ska laga middag åt henne. Angelica, om det knackar på dörren eller ringer i telefonen, då säger du bara: pappa har gått in i badrummet och tagit livet av sig. Ja, visst, pappa. Det ska jag göra.